Välkommen! Idag ska vi prata om vår naturliga bakgrundsstrålning. Det som ger vår dagliga dos. Det man till exempel skulle kunna kalla ekostrålning. Vi ska se vad den betyder för oss, vad det innebär för oss och hur det påverkar våra liv. Eller inte. Strålning har alltid funnits runt omkring oss. Idag lever vi i en bakgrundsdos som är lägre än den har varit någon gång tidigare, utom på ett antal platser i världen där vi har haft olyckor som har släppt ut radioaktiva ämnen. Människan har inte utvecklat någon sensor för strålning. Vi kan inte se det, vi kan inte lukta det, vi kan inte känna det, vi kan inte smaka det. Detta måste betyda att vi inte har några behov av detta. Hade det funnits en naturlig anledning att upptäcka strålning för vår överlevnad så hade vi utvecklat sensorer för det. Vi hade känt det helt enkelt. Så nu ska vi titta lite närmare på detta. De här bilderna kan tycka sig fullständigt irrelevanta. Vi tittar någon som mäter ett par muskler. Någon som mäter en banan. Vad är likheten mellan muskler och banan? Ja, vi ska titta lite närmare på det under den här föreläsningen. Det är helt enkelt så att alla innehåller radioaktiva ämnen. Helt naturligt. Varifrån kommer då de här radioaktiva ämnena som vi har runt omkring oss hela tiden? Det finns huvudsakligen 3 olika orsaker till dessa radioaktiva ämnen. Det är antingen att de bildas kontinuerligt på grund av kosmisk strålning. Där har vi tritium som är känt. Vi har kol-14 som vi också använder för till exempel datering på grund av att det helt enkelt är en väldigt bra metod för att se hur gammalt någonting är. Eller när någonting byter kol. Vi kommer komma tillbaka till det senare i föreläsningen. Vi har senare de grundämnen som är kvar sedan skapelsens början. De har en väldigt lång halveringstid. Vi har torium 232 med halveringstider på 10 upp till 11 år. Vi har uran som också har halveringstid i den storleksordningen. Väldigt, väldigt långa. Och sedan har vi de ämnena som är döttrar till de här långlivade grundämnena. Där har vi till exempel radium och radon. Det finns i naturen då huvudsakligen 4 stycken långlivade naturliga serier. Vi har toriumserien som börjar med torium 232 och som sedan fortsätter neråt till ett antal andra intressanta grundämnen. Vi har neptuniumserien som tyvärr då har utdött på grund av att dess moder, 237 neptunium, har en halveringstid på bara 1 miljon år. Men tack vare kärnkraft, tack vare atomvapenexplosioner så kan vi idag se denna fantastiska sönderfallsserie i naturen igen. Till exempel lite som en Jurassic Park. Det är ganska fascinerande. Sen har vi uranserien med start på uran 238. Och vi har actiniumserien som inte alls startar med actinium utan som faktiskt startar med uran 235. Men från början visste man inte att detta var en isotop utan man trodde att det var ett eget grundämne som då fick heta actinouran. Nu ska vi titta lite närmare på den mera kända sönderfallsserien, uranserien och vad det innebär. Nu ska vi titta på ett av de viktigaste hjälpmedlen för en kärntekniker, nuklidkartan. Här kan man titta på till exempel hur de naturliga sönderfallsserierna går, vilka nuklider som ingår, men man kan även titta på hur man producerar radionuklider. Några av grundtankarna bakom nuklidkartan är hur man stegar i den. Vi har tidigare sett att det finns alfa, beta och gammasönderfall. Alla dessa kan man studera i nuklidkartan. I den här ledden, lodrät, så är det olika protonantal i kärnan, det vill säga olika grundämnen. I den här ledden är det olika neutronantal, det vill säga olika isotoper. Det betyder till exempel om vi har ett alfasönderfall så tappar man 2 protoner och 2 neutroner. Man stegar alltså snett på det här sättet. I betasönderfallet, som här är blått, så gör man om en neutron till en proton. Vi sänder alltså ut en elektron. Vi tappar en neutron och vinner en proton. Vi stegar snett uppåt vänster. I beta plus-sönderfallet, det röda, så sänder vi ut en positron, det vill säga vi förlorar en proton men vi vinner en neutron. Vi går snett neråt höger. Det är sönderfallen i nuklidkartan. Och nu ska vi titta lite på den naturliga sönderfallsserien från uran 238. Som sönderfaller med alfa till torium 234. Som sönderfaller med beta minus till protaktinium 234. Beta minus till uran 234.
som sönderfaller med alfa till torium-230 som sönderfaller med alfastrålning till radium-226. Och det här är en mycket viktig nuklid i sammanhanget. Den är ansvarig för den stora mängden gammastrålning som vi till exempel får från uranhaltiga mineral. Sen är dess dotter radon-222. Radon är en gas. Radon är det som skapar en strålningsbakgrund till oss i till exempel radonhus. Så har vi uran i till exempel betongen så kommer vi att ha alla de ämnen vi har gått igenom, inklusive radium och sen radon som vi sen då andas in. Radon i sin tur sönderfaller vidare med alfa till polonium-218 som sönderfaller med alfa till bly-214, beta till vismut-214 och beta till polonium-214. Ni ser alltså 2 poloniumisotoper som dyker upp naturligt i detta. Det betyder att polonium som vi tidigare har sett att man har använt för att förgifta till exempel den här ryske medborgaren med, finns naturligt runt omkring oss. Man behöver alltså inte en accelerator för att producera det som man ibland nämner. Det finns naturligt. Polonium-214 sönderfaller med alfa till bly-210, sönderfaller med beta till vismut-210, till polonium-210, ännu en poloniumisotop. Och till sist som sönderfaller med alfa ner till bly-206. Uranserien slutar med bly-206. Till skillnad från den andra naturliga sönderfallsserien toriumserien som slutar med bly-208. Det i sin tur innebär att om vi till exempel tar en berggrund som den i Sverige i Göteborg som är mycket uranrik, så har blyet en isotopsammansättning med ganska mycket bly-206. Men om vi istället tar Norge så väger blyet helt annorlunda, för där har vi en toriumrik berggrund som slutar i bly med isotopen 208. Så blyet blir då helt enkelt lite tyngre än vad blyet är i Göteborg. Och det är en effekt av dessa naturliga sönderfallsserier som finns runt omkring oss, som skapar den här radioaktiviteten som vi hela tiden råkar ut för. Som vi såg i nuklidkartan när vi stegade i den naturliga uranserien, så ser vi att den dominerande dosen till människan i Sverige kommer från radon och radium. I det ena fallet i form av luftburen aktivitet som en gas och i det andra fallet i form av gammastrålning från dottern radium i urans sönderfallsserie. Det finns även många andra källor till bakgrundsdos som vi dagligen utsätts för. Vissa är mer spektakulära än andra, men i huvudsak bidrar de alla till den dos vi dagligen får. Det viktiga i sammanhanget är att vi måste förstå hur vi räknar dos. Det är mycket svårt att följa med i diskussionerna kring doser, kring risker, om man inte förstår hur detta går till, hur man räknar, vilka enheter som finns. Det är väldigt lätt att blanda enheter och därmed förvirra även ganska erfarna människor på området. Nu ska vi titta lite på vilka enheter det finns. Vi har absorberad dos. Det är en fysisk enhet. Det är hur mycket energi lämnar strålningen i sitt mål per kilo mål. Det mäts i enheten Gray och är SI-enheten joule per kilo. Energi per kilo helt enkelt. Sedan är det så att all strålning är inte jämlik. Viss strålning är mer jämlik än annan strålning. Det betyder att vi måste kunna väga in vilken typ av strålning som gav dosen. Och då har vi den biologiska verkan av absorberad dos, det vill säga dosekvivalensen. Där är S-enheten fortfarande joule per kilo, men eftersom vi har multiplicerat med en kvalitetsfaktor så är det numera sievert vi kallar det. Sen är det dessutom så att olika kroppsdelar, olika organ är olika känsliga för strålning. Detta behöver vi också kunna väga in när vi ska överväga risken, när vi ska kunna ge en siffra på hur farlig eventuell strålning är. Och det betyder att vi nu multiplicerar även med ytterligare en viktfaktor som då beräknar hur mycket skada vi gör på just det organet totalt sett för kroppen. Och det kallas den effektiva dosen och den mäts också i sievert. Här har vi några exempel på viktfaktorer. Där vi har till exempel viktfaktorerna för strålslag som är väldigt tydlig att den beror egentligen på hur stor strålningspartikeln är. Storleken avgör
hur många interaktioner vi har per sträcka som strålningen förflyttar sig i materia. Detta kallas på engelska Linear Energy Transfer, eller LET. Ju större partikeln är, ju mer skada gör den, desto kortare sträcka når den också. Kroppen har läkande mekanismer som hinner med till stora delar att läka skadan som strålningen gör. Men är det för många skador på för liten sträcka eller på litet område, så hinner kroppen helt enkelt inte med och vi får en bestående skada av strålningen. Detta återspeglas i viktningsfaktorn för strålslag. Sen har vi även en viktningsfaktor för vävnad. Olika vävnader är olika känsliga. Vad är det som styr det här? Ja, i huvudsak är det hur ofta cellerna delar på sig. Har man en hög omsättning, som till exempel i könsceller, så är de väldigt känsliga. Har man en låg omsättning, som till exempel i hjärnceller, så är de inte speciellt känsliga. Detta är väldigt viktigt att ta i beaktande, för detta är den grundläggande principen som gör varför cancerterapi faktiskt fungerar. Definitionen för en cancer är ju att den växer snabbt. Den växer snabbare än omgivande vävnad. Det betyder att den är mer strålningskänslig än omgivande vävnad. Det i sin tur betyder att om vi bestrålar ett område där vi har en cancertillväxt eller en tumör, så kommer den att skadas mycket mer av strålningen än den kringliggande vävnaden. Sen finns det naturligtvis andra komplikationer som tillstöter, men det är principen bakom strålningsterapi för cancer. Och det baserar sig på viktningsfaktorn för vävnad. Det betyder också att cancer i områden eller i organ som delar sig ofta är mycket svårare att behandla med strålning. Man måste vara mycket mer precis i var man träffar någonstans. Sen har vi lite udda källor till bakgrundsdos. Det finns runt omkring oss hela tiden, som vi sa. Vi såg ju på första bilden en banan. Vi har något som vi brukar kalla bananenheten. Det är cirka 0,1 mikrosievert per banan. Det är en natriumisotop som är ansvarig för detta. Ett annat känt fall är paranötter, där vi har bortåt 200-300 becquerel per kilo. Och där är det huvudsakligen radium som är skyldiga. Eller om vi helt enkelt gör det väldigt trevliga sysselsättning att vi klamrar oss fast vid en annan människa. Då ligger vi på i storleksordningen 0,2 millisievert per år. Om vi nu skulle klamra oss fast vid den här människan ett helt år och inte flytta oss därifrån. Dessa doser är lite spektakulära, de är lite roliga att prata om. Men de är fortfarande ingenting i jämförelse med vad vi såg som var den naturliga bakgrunden. Och det i sin tur är väldigt lite jämfört med många medicinska undersökningar. Vi ser här att man kan ganska lätt komma upp i 5-6 millisievert på bara en medicinsk undersökning. Och som vi kanske kommer ihåg och som vi kommer att se senare, så är ju bakgrundsdosen i till exempel Sverige i storleksordningen 5 millisievert per år. Ytterligare en spektakulär del i dosbegreppet när man diskuterar var man får dos ifrån är till exempel stränder. Många stränder i olika delar av världen innehåller monazitsand. Denna sand innehåller mycket torium. Torium och dess döttrar, framförallt dess döttrar, bidrar till en betydande bakgrundsdos. Skulle man till exempel befinna sig på den här stranden i Brasilien, så får man i storleksordningen 340 millisievert per år. Det är 80 gånger så mycket som vi får i Sverige per år. Nu befinner man sig naturligtvis inte på stranden hela tiden. Men det finns ställen i världen där man är uppemot 300 millisievert per år, där folk bor kontinuerligt. Och man har inte sett någon form av skadeverkan från den strålningen på dessa människor. Och det kopplar tillbaka till det jag sa från början. Naturlig bakgrundsstrålning är vi människor skapta för och kan leva i under hela vårt liv i normala fall. Om vi kommer tillbaka nu till den här stranden i Brasilien. Om vi skulle göra ett tankeexperiment. Vi tar och schaktar bort sanden från stranden. Och så ersätter vi den med kärnbränslekutsar. Ett lager kärnbränslekutsar. Och så mäter vi dosen då på samma höjd som den här är gjord. Det vill säga 1,2 meter. Då noterar vi ganska spännande att det blir en betydligt mindre bakgrundsdos. Nu är vi uppe på 60 millisievert per år. Alltså en strand gjord på kärnbränslekutsar är mindre radioaktiv än en naturlig sandstrand som är baserad på monazitsand. Ganska intressant faktum när man tycker att kärnbränslekutsar är radioaktiva och farliga. Vad beror detta på, kan man fråga sig? Ja, det beror huvudsakligen på att i monazitsanden
så är inte torium ensamt. Torium ligger i jämvikt med sina radioaktiva döttrar. Och som vi såg när vi stegade i uranserien så är det inte modern själv som är långlivad som är det stora problemet. Utan det är de kortlivade radioaktiva döttrarna som ligger längre ner i serien. Tar vi en urankuts för kärnbränsle så innehåller den bara uran. Alla andra grundämnen i sönderfallsserien är bortplockade. Och därför blir dosen också betydligt lägre. Och vad betyder detta då totalt för Sverige? Ja, vi ser ju den ganska spännande delen här, precis vad vi har sagt. Att mark, bostäder och luftaktivitet dominerar fullständigt. Vad som händer med medicinska tillämpningar är ju väldigt svårt att säga, för det beror ju på vår hälsa. Men vi ser också det väldigt spännande fallet att den kosmiska strålningen, skulle vi kunna plocka bort mark, bostäder, den luftburna aktiviteten, så ser vi att kosmisk strålning är väldigt snarlik den dosen den människokroppen ger. Det betyder i princip att om vi är i ett läge utanför Sverige med mycket mindre radioaktivitet i berggrunden, så dubblar vi vår bakgrundsdos bara genom att vara nära en annan människa. Det är en ganska intressant tanke, speciellt när man pratar om i olika sammanhang att bakgrundsdosen dubblades. Nu kan vi åstadkomma detta. Lämna Sverige och flytta till ett land med mycket lägre bakgrundsdos och ställ dig nära en annan människa. Ganska spektakulärt. Om vi sedan tittar på hur det varierar lokalt så kan vi titta på en kort promenad som jag har gjort i Göteborg. Så varierar dosen beroende på var man är inom detta ganska lilla område i Göteborg mellan cirka 0,7 millisievert per år och 5,5 millisievert per år. Om vi nu som jämförelse tittar på Tjernobyl som ju är ett känt ställe i dossammanhang, så typiskt 2009 varierade doserna vid vandringar i det området mellan 0,2 mikrosievert per timme till 10 mikrosievert per timme, vilket ger ett typiskt medelvärde på 1 mikrosievert per timme, vilket då i snitt blir cirka 8,7 millisievert per år. Det betyder att egentligen ligger då medelvärdet i Tjernobyl ganska lika det i Göteborg. Vad beror detta på då? Vi har ju hört att det ligger så mycket radioaktivitet i Tjernobyl. Det är jättefarligt att vara där. Ja, så är det. Det som ligger där och som bidrar och som är farligt, det är alfastrålningen. Den ser vi inte till stora delar när vi går runt med en detektor. Den bidrar inte så lätt till bakgrundsdosen om den inte är luftburen som radon. Därför kan man få en uppfattning att det är helt okej att gå runt där. Men när vi verkligen börjar bosätta oss där så kommer vi ju att äta, andas och leva där. Och då får vi i oss även denna alfastrålning, vilket är betydligt mer farligt än bakgrundsdosen som ligger där sedan olyckan. Hur ser det ut i världen då? Ja, bilden talar nästan för sig själv. Vi kan se att den dominerande delen är den luftburna aktiviteten i hela världen. Vi ser att det varierar ganska stort mellan olika länder. Vi har några klara toppar, vi har några klara bottenvärden. Och det är ganska intressant att se att i dessa länder, mellan de klara topparna, mellan de klara bottenvärdena, vi ser inga effekter på människors hälsa som en funktion av strålningen. Vi behöver tänka på detta. Detta i sig behöver inte nödvändigtvis innebära att strålningen är fullständigt ofarlig. Ungefär 40% av alla människor utvecklar cancer någon gång i livet. Det betyder att den delen som möjligen skulle kunna vara ett bidrag från strålningen, den drunknar i alla andra orsaker och rent naturliga orsaker till att utveckla cancer. Om vi nu tittar på ett användningsområde, ett praktiskt användningsområde för vår naturliga strålande bakgrund, så är väl det mest kända för människor i allmänhet kol-14-metoden. Med den kan vi bestämma när någonting levde. Kol-14 har en halveringstid på lite drygt 5000 år. Och det betyder att rent praktiskt så kan man säga att man kan detektera från 1/10 till 10 gånger. Det vill säga ungefär från 500 år till 50 000 år. Där är den metoden den allra bästa. Vad bygger den på? Ja, den bygger på att allting som byter kol med omgivningen kommer att ha samma isotopsammansättning
av kol i sin kropp, i sin vävnad som omgivningen har. Produktionen av kol-14 från kosmisk strålning är och har varit konstant över tiden. Och medan kol-14 dessutom sönderfaller. Så när vi slutar byta kol med omgivningen så kommer vi att få mindre och mindre och mindre kol-14 jämfört med till exempel kol-12. Och då kan vi mäta skillnaden. Hur mycket mindre har vi mot vad vi borde ha? Det är det som ger åldern. Då kan vi säga när detta utbyte avslutades. Vad finns det för nackdelar då? Ja, de ligger ju lite i antagandena. Om nu inte produktionshastigheten är konstant, utan till exempel som den har varit under 1900-talet, den har kraftigt ökat på grund av kärnvapentester framför allt, i viss mån även kärnkraft. Vad kommer detta att innebära när de gräver upp mina ben om, låt oss säga, 1000 år? Vad kommer då att hända? När kommer de att tro att jag levde? Ja, för första gången i livet så kommer jag att verka yngre än jag är. På grund av att jag från början hade mer kol-14 än vad som är den naturliga produktionstakten i världen och i vår omgivning. Kol-14 är alltså en väldigt kraftfull metod för att datera när någonting levde. Vad kan vi då dra för slutsatser av den här föreläsningen? Vad tar vi med oss för kunskaper? Den allra viktigaste är det faktum att radioaktivitet och ioniserande strålning finns naturligt runt omkring oss. Rent naturlig strålning behöver vi inte vara rädda för, trots att den varierar väldigt mycket. Det är inte svårt att hitta ställen i världen som har 100 gånger så mycket bakgrundsdos som vi har i Sverige, eller på vissa ställen i Sverige. Man ser inte några hälsoeffekter på de här ställena i världen. Vi är uppbyggda för att leva i en naturlig strålningsmiljö. Vi kan hantera det, våra kroppar kan hantera det. Vad vi inte kan hantera, det är när stråldosen ökar till ganska höga nivåer. Då får vi så många skador per sträckenhet att kroppens naturliga reaktionsmekanismer klarar inte av att reparera detta. Vi får en skada. Den kan leda till en cancer. I de allra flesta fallen leder den till en enskild celldöd. Vi märker den inte ens. Men höga doser av ioniserande strålning är farligt. Låga doser anser man till stora delar och på goda vetenskapliga grunder vara ofarligt. När vi väl förstår detta så kommer vi att kunna leva lugnare. Vi har även sett att vi kan ha strålning i våran tjänst. Vi kan stråla sönder sjukdomar som cancer till exempel. Det funkar också på det sätt som vi har beskrivit med att celler som delar sig ofta är mer känsliga. Vi kan datera när någonting levde med hjälp av radioaktiva ämnen. De sönderfaller, det gör inte de stabila, så kvoten mellan radioaktiva och icke-radioaktiva ämnen förändras. Vi kan även titta på dessa kvoter när det gäller temperaturer. Vid olika temperaturer finns det olika kvoter mellan olika isotoper. Detta kan man också mäta. Vad som är mycket spännande är att man kan lösa till exempel väldigt gamla kriminalfall. Eller, de var inte ens kriminalfall på den tiden, men vi kan se dem som det nu. På 800-talet utplånade Karl den store en hel germansk by under hävdandet att de hade utfört människooffer. De hade bränt människor till sina gudar i en bestämd grotta. Förra århundradet på 1900-talet så kunde man undersöka den här grottan. Vi kunde lösa ett 1200 år gammalt fall. Hur kunde vi göra det? Jo, naturliga ämnen, till exempel i det här fallet kiselkristaller, fungerar som dosmätare. Den naturliga bakgrunden på en plats ger skador i kristallen. Dessa skador kan mätas och är då proportionella till hur länge kristallen har legat där. Eller till exempel hur länge sedan någon värmde kristallen, det vill säga eldade i grottan. För när man värmer kristallen så nollas alla skadorna. Och vi har helt enkelt en tidsmätare. Man kunde då visa att det hade inte eldats i den grottan på mer än 1600 år. Det vill säga Karl den store hittade på den här människooffren för att kunna driva avrättandet av den här byn.
Så strålningen är på många sätt i våran tjänst. Vi ska ha respekt för den, vi ska förstå den, men vi ska inte vara paniskt rädda för att den finns runt omkring oss. Vi är byggda för det. Tack så mycket för att ni har lyssnat.